in sig. Alla tre kvalomgångarna räknas, så många poäng som möjligt, så har man en garanterad plats då i finalerna så småningom. Dagens första hit, Folkrace 2013, Karlens motorstadion. Än en gång hjärtligt välkommen, starten går upp. Det är starten med 30 från ytterspår. Så ser vi att det är David Hjertberg som, ja, då blir han passerad där. När han har ytterspår och däcktravarna ryker all världens väg. Och man tvåhjular och man har sig via två bilar sida vid sida på väg upp mot första kurvan. Och de brottas så mycket så de lämnar ju god plats åt... ja, det är Simon Tiger i golfen där som är i ledning. Startar med 35 tror jag bestämt. Ser att vi har Aron Öhman stående. Gäller det att de tar det lugnt nu när de kommer för varvning. Vi konstaterar att den är ganska fin ledning. Har Oskar Andersson här som är i ledning. Den har han före Alexander Avander. Simon Tiger i Amazonen då på en tredje plats. Startlistorna, så står det en Volkswagen. Det är det som ställer till det i de här folkrace-tävlingarna. Det kan vara så att man var på tävlingen igår, blev av med bilen, köpte en ny bil där och anmälan har gjort för en månad sedan till den här tävlingen. Så kan det vara. De här fyra stycken som slåss om den här 7-poängaren allra främst då. Oskar Andersson som väljer att ta alternativspåret nu på näst sista varvet. Det klarar han ju galant, håller undan där, Tiger in också i alternativspåret, tappar en placering, nu nere på fjärde plats, kommer med lite högre utgångshastighet där än Sofie Öhman. Och parkera då på en femte plats när de går ut på det sista varvet. I ledning alltjämt Oskar Andersson, Gällivareföraren. Han leder före Alexander Avander. David Hjertberg har vi på en tredje plats, Simon Tiger och Sofia Öhman. Vandrar in i alternativspåret, tappar han en placering på det eller kan han smita om på innen där? Kan han lyckas med det? Nej då, den understyr ju rejält där, 7.45-an. Målgång har vi för Oskar Andersson, 7 poäng, 5 poäng till David Hjertberg.